Stefan Billborn, ny tränare i Hammarby. Hur enkelt var det att tacka ja till det uppdraget? Nej, men det är noga övervägande. Jag vet ju om att jag har varit en av kandidaterna. Så jag har hunnit förbereda på om jag skulle få frågan. Så när jag fick frågan, då var det inga konstigt. Träffade dig i måndags i samband med er första träning för året. Då trodde du inte att du skulle ta över. Pratade du på att du inte hade fått frågan och så. När fick du frågan? Klockan 2 i måndags, tror jag. Där. Så att, ja, nej. Och då var det inte så mycket. Eftersom processen har gått så långt. De har gjort en ganska grundlig research. Man har gjort personlighetsanalyser och suttit lite möten och så där och så. Så att, då hade jag bestämt att skulle jag få frågan, skulle jag tacka ja. Vad är det som gör att du vill ta det här uppdraget då? Jag skulle säga att den största anledningen till att jag tar uppdraget är att jag känner förtroende från spelarna och tror enormt mycket på de spelarna i gruppen. Det ska jag säga är den största orsaken. Sen det är klart det är att den fasen som Hammarby befinner sig i nu, det vore korkat för mig om jag liksom inte, om jag ska köra den här svängen nu, så vore det korkat att tacka ja eller tacka nej nu. Utan nu, jag tror att det här är en fantastisk möjlighet. Du har tidigare pratat om att du brinner mycket för utveckling och sådär. Vad blir skillnaden för dig nu när du får ett huvudansvar i Hammarby? Blir det lika mycket fokus på utveckling då, eller skiljer det sig? Nej, men det är klart att det skiljer sig lite grann, eftersom det är ett resultat i slutändan som du måste ha ut, som du kanske inte måste ha på ungdomsnivå. Samtidigt så har jag hållit på med elitfotboll på senioren sedan 2010. Det är ganska många säsonger. Så jag har ju liksom inga, det är inte så att jag inte har någon aning om att jag tror att det är Sankt Eriks Cup vi ska spela, utan jag är mycket medveten om att det är allsvenskan. Samtidigt så tror jag, som jag sa innan, att gör vi spelarna bättre. Det är också, Hammarby har också investerat mycket pengar i mycket spelare som har en potential. Det gäller också att vi får ut det i dem, så att de kan ta nästa kliv. Hammarby blir bättre, vi kan sälja dem, vi kan få in ännu mer pengar, Hammarby kan bli ännu bättre. Det är ett enormt viktigt steg för Hammarby att ta. Och där vet jag att jag har en stor kompetens som jag kommer att förmedla och ha nytta av. Det är lite tryck på det. Du har pratat så här i dagarna om en topp 3-målsättning och sådär. Är Hammarby-truppen så bra för att ta de kliven direkt? Ja, det är konstigt. Alla är olika. Frågar man olika spelare blir det olika målsättningar. Men jag säger att vi ska gå in med inställningen i år och vinna varenda match. Oavsett vem vi möter. Och sen får vi se hur långt det räcker. Vi kryssade rätt många matcher förra året. Kan vi bara vända hälften av dem till att vi förlorar hälften för att vi vågar mer, men att vi också vinner den andra hälften då, så kommer vi ta mycket mer poäng, kommer mycket högre upp. Så där tror jag det finns mycket att hämta bara. Att vi inte är så försiktiga och att vi blir så oroliga. Och det blir min uppgift då, jag såklart liksom, tillsammans med mina kollegor, att liksom få tryck i det här. Så jag tror det är lite mer framåtlut och framåt, det gammal, det är nästan utsliten fokuskrisen. Men att vi vågar och att vi tror på vår egen förmåga. Det är också en förutsättning för att spelarna ska testa kliv. Att de tror på själva. Vad vill du se för förändringar i Hammarby? Du pratar om att ni ska bli ett lag som har mer boll och vågar mer och sådär. Vad vill du se för förändringar gentemot förra året? Nej, jag menar samtidigt samma sak där, att kanske att försvarsspelet blir anfallsspel på ett annat sätt. Jag tror att det är en naturlig del, för att det är lätt att säga att vi ska ha mer boll och vi ska liksom, att det blir någon form av, ja, det finns en motståndare att hänsyn till också. Men jag tror man faktiskt måste börja med försvarsspelet. Att i förra året så backar vi hem mycket och stod och täckte ytor och sånt. Att vi kliver på mer i år, att vi spelar lite mer återgörligt fotboll och lite, så här, lite pressfällor och lite sånt där, vågar få framåt. Vi är också lite lättare och lite mindre spelare nu som är väldigt kvicka. Som jag tror kan vara väldigt bra i den rollen. Det är också tydligt för spelarna. Det här är din uppgift. Gör den, eller så gör du inte den för att lira. Liksom. Det är enkelt. Täcka är det oftast lite mer. Var det du som tog 3 meter fel eller han bredvid slog 3 meter fel och sådär. Det är lättare, det är bättre utbildningsfokus också. Har du hunnit få något lycka till från Jakob Mikkelsen? Nej, jag har inte pratat med Jakob sen i söndags faktiskt. Det vore konstigt. Han har inte, jag tror inte det är inte så många som visste det här heller. Så att, nej, men det tror jag säkert att jag får. Härligt, lycka till. Tack så mycket.